Thank you.
Ja du Marcus, hur känns det? Jag är helt slut. Beskriv. Vändigt och vändigt med armarna så att man blir stum. Det var bland det jobbigaste jag gjort. Och sen bada med aset. Då var det ganska jobbigt för benen och allting. Guppade runt där på havet. Du fick ta i lite också. Ja. 185 cm. Nytt PV med råge kan man säga. Hur känns det? Jävligt bra. På Tromsö fiskekamp. Yes!